Stråkkvartett i D-dur, komponerade någon gång 1869-1870 utav Oskar Wilhelm Hylén. Här hörde vi en inspelning från 1959 med Frydénkvartetten som var den som återupplivade den här stråkkvartetten, kan man väl säga. Frydénkvartetten år 1959, det var Lars Frydén och Tullo Galli violin, Björn Sjögren viola och Bengt Eriksson violoncell.